Jag ska fråga om teorier. Ja. Ska man kan göra somaliska, tolka? Kan man göra teori som på somaliska? Ja. Teori på somaliska går att göra just nu, ja. Men det går bara med en tolk. Det somaliska tolkar jiro kuleyahay marka teoriga sameynaysa. Okej. Marka först man kan läsa teorin och sen man bokar samtidigt tolk, vad somalisk tolk. Det där fixar vi åt er. Vi fixar ett speciellt tillstånd och vi fixar även en bokning, en teoribokning, alltså på Vägverket med tolk. Varför är det samma? Ja. Okej, tack för att du ringde. Ja, tack så mycket. Hej. Hej. Tack, hej. Okej, nu vi kommer tillbaka igen och fortsätta intervjun med Sahir, Solna trafikskola som sitter bredvid mig. Men första somalisk folkmusik, sen vi återkommer. Hej och välkomna igen vår studio om kanal måndag klockan 16:00 lokal TV i Stockholm med Borgplatsen. Och jag har gäst idag från Solna trafikskola som jag sagt. Sahir Isa heter han. Okej, nu jag ska ställa frågor igen. Välkomna igen i studion Sahir. Tack så mycket. Somali Star TV. Det finns i skolan som ligger City i Solna trafikskola. Ja, det stämmer. Var och vad har ni aktivitet också där? Trafikskolan i City ligger på Valhallavägen 73. Där kan vi erbjuda er att göra teoriprovet på några språk som persiska, engelska, svenska och spanska. Vi kan även hjälpa till där också på just de här språken då. Ja. Okej. Man kan göra också olika språk, va? Det kan man göra. Man kan göra, som jag sa tidigare, persiska, spanska, svenska. Ja, det är det som finns i City. Okay. I Solna har vi somaliska som vi kan hjälpa till med. Turkiska. Och sen har vi kommer nog komma in där också med engelska, även i Solna. Där kan vi också hjälpa till med de språken
ja, för körningen också då. Okej. Och sen vad heter det, om jag har till exempel, jag har också vill fråga om jag har körkort 5 år och sen jag vill lära mig någon annan Ja, hur man ju köra bilen. Det finns nya regler där eller? ja där finns det en ny regel, det kallas för handledarkurs. Handledarkurs, då måste man ha haft körkort, ett svenskt körkort då, i 5 år, oavbrutet. För att kunna lära ut till sina elever så måste man gå en speciell kurs. Det är den här handledarkursen som jag pratar om. Den brukar vara 3 timmar lång och där kommer man få så mycket information om hur man ska lära ut och köra bil till sina elever då. Den kursen har vi faktiskt i city. Det brukar vara lördagar mellan 11 och 14 då. Okej. Finns det någonting som heter, när det 2008, finns det nya regler? Kommer det? Ja, det kom ut faktiskt en ny regel som handlar just om körkortstillstånd. Förut så var det så att man fyllde i körkortstillstånd, blanketterna då, och skickade in till Länsstyrelsen. Sen efter ett tag så fick man en betalningsavi som man betalade och sen hade man ett körkortstillstånd då. Men nu har regeln ändrats. Man måste betala innan. Sen får man skicka in körkortstillståndsblanketterna. Det där kan vi också hjälpa till i våra kontor då. Vi hjälper er att hämta ett speciellt OCR-nummer direkt från Länsstyrelsen och deras postgiro så att ni kan betala direkt till dem då. Ja, okej. Och sen finns det en Sollentuna i skolan också? Sollentuna har vi specialiserat oss på just svenska och arabiska. De kan vi ta hand om i både teori och i praktik då. Svenska språket är extremt stort just i Sollentuna, så som arabiskan är då i Sollentuna då. Vi har olika lektioner som går varje dag på just de här språken. På svenska har vi exempelvis 3-4 lektioner per dag. Arabiska har vi 2 lektioner per dag. Men det finns alltid hjälp. Och så fort man räcker upp handen så får man alltid den hjälp man vill ha. Ja, hej. Jag har en gäst som du ser på programmet idag, måndag klockan 16. Solna Trafikskolan. Chefen i Solna Trafikskolan. Vad vill du ställa frågor? Ja, jag skulle vilja ställa frågor om angående somalisk körkort. Ja. Det finns många somalier som har kommit på landet och de hade med sig deras somaliska körkort. Men det ska gälla här i Sverige 1 år. Och då undrar jag att om man kan översätta, efter 1 år ska man göra ny teori och uppkörningen. Och teori och uppkörningen ska man kan man ha också handledare. Eller kan man gå på skolan, trafikskolan. Okej. Vilken är lättast det man kan göra? Kan du vänta? Kan du svara på en gång? Okej. Förstår du vad han menar? Ja, det här somaliska körkort som sagt gäller ju bara 1 år efter att man har fått uppehållstillstånd. Så att tyvärr så finns det inga andra sätt. Du måste gå den vanliga vägen. Det är att ta ett svenskt körkortstillstånd, sen måste du göra teori, halkbana, uppkörning. Så tyvärr finns det inget annat sätt. Men han säger också vilket skolan han kan kanske... Det beror på vilket språk man väljer. Är det så att du bor på södra sidan och vill göra på svenska så kan du... Inte kunna säga, حافظه؟ Spånga. Bor du i Spånga så kan du ta dig direkt till Sollentuna med buss 514 som tar dig direkt till Sollentuna centrum. Och vi ligger ju faktiskt in till centrum precis. Där kan vi hjälpa dig på svenska med precis allt du behöver för att ta ett svenskt körkort då. اوكي سؤال baa jirta oo kugu dhiman saan jeclahay oo dhinaca Soomaalida luqadda af Soomaaliga ma lagu gali karaa imtixaanka? Hallå? Jag tänkte också fråga, det finns många som kan köra bil också men kan inte språket. Och de vill göra på deras egna språk. Kan man göra somaliska språk på när man ska göra teori? Okej. Tack för att du ringde. Okej. Asaa kaaga jawaabaya waay.
Jag förstod inte. Han säger